Jag heter Robert Ramberg och jag är professor på Stockholms universitet på institutionen för datasystemvetenskap. Där jag jobbar med frågor om hur man med hjälp av olika typer av stöd, digitala och andra, kan stödja lärande och samarbete. Det handlar om att ofta att tillsammans med lärare i deltagande designprocesser identifiera problem, saker som man gärna vill se att man hittar en lösning på. Och ibland inbegriper det kanske digitala verktyg och ibland inte. Det konceptualiseras som Internet of Things. Handlar om sensorer och vilken typ av data man kan samla in. Det är en komplex process. Vi kan ha mängder av datapunkter och de här individuella datapunkterna, kanske somliga av dem, säger någonting om en lärandeprocess. I andra fall så kan det handla om att vi behöver ta individuella datapunkter och skapa sammanslagna mått på en färdighet. Och om man lyckas göra de här komplicerade sakerna så har man fortfarande bara variabler, man har bara data. Hur ska det här visualiseras? Hur ska det presenteras? Så att det är någonting som den lärande kan förstå någonting utav och som läraren kan använda för att se, ah, här kan jag kanske behöva göra en insats eller här går det jättebra. Två spår skulle jag säga. Dels naturligtvis plocka upp på det vi ofta då lär oss tillsammans med lärare om hur man kan nyttja teknologin på ett visst sätt eller skapa lärande aktiviteter i någon viss ordning där teknologin är en del av lärande aktiviteten och stärker den på ett medvetet sätt. Å andra sidan just visualiseringarna, representationerna och å den tredje sidan, eftersom vi ofta jobbar i team utifrån ett deltagande designperspektiv, så använder vi också olika designverktyg. Och det kan också bli så att säga en resurs för lärarna att fortsätta använda när ett forskningsprojekt är slut. Det blir inte bara så att säga forskningsartefakterna som finns kvar i någon form, utan det kan också vara ja, vi kan lära oss att använda de här designverktygen för andra situationer, för andra problem som vi kommer att stå för i en framtid.